När man väl har kommit ner i att göra listan till val av bröllopsfotograf så är det många som känner sig tveksamma och undrar hur ska man tänka. Och i det här programmet så tänkte jag ta upp de vanligaste frågorna och svara på det utifrån mina egna erfarenheter av bröllopsfotografering och även hur branschen fungerar. Det viktigaste när det gäller förberedelser för ett bröllopsfotografering är att ni diskuterar igenom uppdraget ordentligt med er fotograf. Gå igenom om vilka bilderna ni vill ha och vad ni förväntar er av bilderna. Ska det vara någon speciell känsla eller något tema i bilderna? Ska de kunna gå i svartvitt eller på något annat sätt göras någon efterbehandling med? Hur vill ni kunna använda er av bilderna? Och är det någonting som ni absolut inte vill ha med? Diskutera igenom det med bröllopsfotografen. Hur ska man då planera sin fotografering? Jo, det vanligaste upplägget är att man fotograferar sig innan bröllopet. Då är det också mindre risk att man har gråtit sönder sminken och fullt med ris i håret. Men kanske det viktigaste är att se till att man avsatt ordentligt med tid för det så att det inte blir alldeles för stressigt för er, för då kommer ni inte känna er avslappnade. Vanligtvis så jobbar en bröllopsfotograf ensam och ibland med en assistent. Det kan dock vara en bra idé att även ni har med er någon vid er sida när ni fotograferas. Det kan handla om att hålla i bukett eller hjälpa till att förflytta er någonstans mellan olika ställen, och det kan göra att fotograferingen flyter betydligt enklare och man får mer fotograferande gjort under samma tid. Ja, vart ska man då hålla till under själva fotograferingen? Det mest klassiska är att vara ute och vanligtvis i någon slags naturmiljö, men en bra fotograf kan få till bra bilder egentligen i vilken miljö som helst. Och där är det avgörande om fotografens erfarenhet och kunnande, men också om fotografens utrustning. Så att prata med din fotograf om han har några begränsningar som denne ser. Att det kanske inte ska vara för mörkt, eller det ska inte vara på det ena eller andra sättet. Är det så att man har planerat att vara utomhus så kan det vara en väldigt bra idé att ha en backupplan planerad redan från början, så man slipper stå där och komma på vart det är man ska ta vägen när det väl börjar regna. Vad ska man då betala för en bröllopsfotografering? Jo, man betalar ju mycket för fotografens erfarenhet och kunskap. Tryggheten för er att veta att ni får de bilderna som ni är ute efter. Det är naturligtvis också en teknisk fråga som är avgörande om fotografen har den utrustning som krävs för att få till bilderna. Och också en backup-fråga så att allting inte står och hänger på en enda kamera. Ett professionellt uppdrag ligger vanligtvis någonstans mellan 5 och 15 000 beroende mycket på omfattningen av uppdraget. Och även leveransen av uppdraget. Leveranserna mellan olika fotografer skiljer sig ganska brett. Vissa ger ifrån sig digitala kopior, oredigerade sådana, medan andra håller sig till att bara ge ifrån sig papperskopior av fotografier som de själva har valt ut. Så att kolla med din fotograf så att du är överens med den om hur leveransen ska vara sen. Viktigt också att tänka på att fotografen äger, hur ni än gör, rätten till bilderna. Så att om ni vill själva kunna kopiera bilderna, redigera bilderna eller göra något annat med dem, så måste ni ha fotografens tillstånd till det. Så att ni är överens om det redan innan ni anlitar honom eller henne. När det gäller framkallningar och förstoringar av bilder så finns det en djungel att välja mellan. Och där kan man väl säga det att undvik de allra billigaste alternativen. Det finns proffslabb som inte är alldeles för dyra, och fråga din bröllopsfotograf så har den oftast väldigt bra kontakter inom de här områdena. Ett annat populärt sätt att dokumentera sitt bröllop på är att göra det med film. Antingen att man tar sina stillbilder och gör dem till en slideshow,
eller att filma hela bröllopet. Det är någonting som är väldigt stort i USA och jag märker att det kommer stort här i Sverige också. Så att det kan vara ett alternativ till er. Jag hoppas att den här filmen har kunnat ge er svar på vissa av era frågor som ni har haft inför bröllopet. Har ni några andra frågor så är ni välkomna att kontakta mig via min hemsida jonaldi.com och lycka till med ert bröllop.